Jag tänkte visa ett par sätt som vi kan snabbt göra bakgrunden i spelet lite läckrare. Vi lägger ju mycket tid på att få själva spelet att se bra ut. Men vad har vi då runt omkring spelet? Om vi tittar och begrundar så har vi ju... Ja, där har vi en liten sol och... Ja, grott och tråkigt ner till... Eh, vi kan faktiskt eh, snygga till det här. Det som vi har runt omkring, det som vi tittar på, heter en Skybox. En Skybox är faktiskt eh, inget krångligare än eh, en samling bilder. En Skybox är sex stycken bilder. Vi har en bild höger, vänster, framåt, bakåt. Uppåt, nedåt. Det där är sex bilder. Man sätter ihop de här sex bilderna och då bildas en skybox. Så jag tänkte att vi kan väl ta och lägga på en skybox på vårat spel och se vad som händer helt enkelt. Det finns massvis med olika skyboxar att ladda ner. Jag tänkte att vi kan väl ta en som är färdig. Bland mina Unity assets så tar vi och laddar ner den som heter just Skybox. Här ser vi vilka sex bilder den här består av. Vi importerar den där. Så nu har vi en Skybox, den vill jag använda. För att använda Skyboxen så behöver jag gå in i en annan meny här. Vi har ju våran kamera exempelvis här borta. Jag behöver öppna ett nytt som jag kallar eller som heter där har vi den under rendering såklart rendering och lightning. Jag tar och dockar in den bredvid i min inspektor så nu har vi inspektorn här och bredvid inspektorn har vi lightning. Här finns allting som har med ljussättning av spelet att göra. Om vi går in under environment så står det här vad det är för material som våran skybox har just nu. Ja. Just nu är det Default Skyboxen som vi använder oss av som material. Om jag trycker på knappen där så får jag fram vad jag kan sätta för andra alternativ. Vi scrollar i den listan och hittar Krille Skybox. Så det vill jag ha som skybox. Om vi nu tittar så ser vi snyggare himmel och så vidare. Bakgrunden här varit fortfarande lika blå och tråkig. Hur ser spelet ut? Det är väl det som är det viktiga. Vi hoppar in i spelet och kommer till kanten där vi faktiskt ser skyboxen. Ja, det här var en ganska tråkig skybox faktiskt. Den här skyboxen är nog bättre i ett annat spel. Som spelet är just nu, när vi helt sonica tittar nästan uppifrån och ner, så är det inte det här en bra skybox. Hade det här varit ett annat spel där vi kanske skulle varit ute på en mark och tittat eh, lite mer rakt fram och lite uppåt, då hade det varit en bra skybox. Vi behöver lösa det här på ett annat sätt. Det finns ju många olika sätt vi kan göra det på och jag tänkte att vi skulle ta och göra ett ganska enkelt sätt. Det sättet som jag tänker mig att vi ska göra istället är att vi sätter ett plan bakom vårt spelbräde och lägger en bild på det här planet. Jag kommer att visa hur det går till. Jag börjar med att välja att min Krille Skybox, den var inte så rolig, så jag kan söka i den här rutan här uppe. Här kan vi söka efter saker. Jag söker efter Default Skyboxen. Default Skyboxen. Så sätter vi Default Skyboxen. Den skyboxen som jag hade vill jag inte ha längre. Då låter det som en jättebra idé att deleta den. Jag vill inte ha den skyboxen längre. Det jag vill ha nu är ett plan bakom här. Jag vill, när kameran tittar neråt så ska det vara ett plan bakom här. Så vi fixar det. Trycker på plus, 3D-objekt och Plane. Så här får vi ett plan. Kan dra upp planet lite grann. Jättebra. Det här planet vill jag nu använda för att lägga en bild på och den bilden ska bli bakgrunden. Jag har en Textures mapp och har hittat en bild, en space-bild. Så vi tar space-bilden och släpper på min bakgrund. så där. Här har vi då en bakgrund. Den ser ju ganska bra ut men den behöver ju vara betydligt större. Jag tar i min inspektor och väljer att skala upp alla plan och skalar helt enkelt upp den här bilden en del. Nu får vi sänka ner den så att den landar under spelbrädet. Så där, vi kan ta och köra spelet och se hur det ser ut nu. Vi behöver gå åt sidan för ja, jajamensan, där ser jag min bakgrund som jag har där. Jag skulle kunna göra det här lite effektivare, även om bakgrundsbilden är så pass stor att den täcker hela ytan. Jag vill göra det där lite effektivare. Jag tar och tittar på min scen ifrån sidan och det jag är intresserad av är min kamera. Var är kameran och vilken vinkel filmar kameran i? Jag ser att kameran filmar här och kameran filmar en vinkel på 45 grader så jag skulle kunna ta mitt plan och vinkla planet, inte vinkla kameran. Jag skulle kunna ta mitt plan, vinkla planet ungefär lika mycket. Så där. Planet ligger ju faktiskt där det ligger så jag skulle kunna, eftersom kameran filmar snett nedåt i 45 graders vinkel, skulle jag kunna ta mitt plan och vinkla planet också i 45 graders vinkel. På det sättet så ser jag hela planet. Vidare så skulle vi kunna ta och resizea upp det här lite grann. Vi sätter skala 8 på den här så garanterat allt får med. Hur ser det ut nu? Vi får gå åt sidan så att vi ser. Ja, Jajamensan! Här verkar bilden ligga ganska bra men vi ser att den får inte riktigt plats nedåt och inte riktigt åt sidan. Vi behöver flytta vårat plan lite grann så att det ska komma mer rätt. Det leder mig fram till de knapparna som vi har här uppe. Som vi ser nu så kan vi då ändra planet i antingen resten av världens vinkel eller så kan vi trycka på den här och välja istället att vi vill titta Local. Om vi ser på de här så alltså har vi nu satt våra Gizmos att vara från Locals synvinkel eller vi kan växla till Global i världen helt enkelt. Jag vill titta på den i Local, dra ner den lite grann så den får plats där och den behöver skalas lite grann på bredden också. Vi skalar upp den till 9 borde funka fint. Så, tar och playar igen. Gå längst upp här och ser att hela eller ingen del av den tråkiga gråa bakgrunden syns. Vi går längst ner, här är kritisk sektion och längst ner så syns ingenting heller. Så på det sättet skulle vi kunna göra för att få en betydligt roligare bakgrund i spelet än den här default-bakgrunden som har. Och det gjorde vi genom att helt enkelt bara ta och göra ett nytt plan med en bild på och lägga planet bakom och sajsa upp planet så att den täcker hela kamerans alla vinklar när vi går i alla olika hörn på vårt spelbräde. Skulle det vara så att vi har gjort ett väldigt långt spelbräde eller ett komplicerat spelbräde så kanske vi kan behöva göra flera stycken plan med lite bakgrunder på. Men eh, det här lilla lilla detaljen gör jättemycket åt eh, spelkänslan. Så den här bilden, det blir bra grejer det. Hej!